Mila ja lära mig till. Jag har sett säkert fem personer som känns som en... Som dess mamma. Ja. Lägg upp det här på Instagram sen. Ja. See, we go to Tenggalala. Remember that? Turn right, yeah. Then left. Okay. There's a rice field and swing. Okay, nice. That's good to stop the coffee there too. Oh, right. You good. Try coffee, you yeah, try yeah. chocolate, you yeah. try tea, everything. Longboard är mycket. Jag har tänkt att följa det här vägen.